Här flyttas 2000 halvnakna gängkriminella till ett megafängelse i El Salvador. 40 000 ska få plats och syftet med det nya jättefängelset är att bekämpa en blodig mordvåg i landet. Minst 64 000 personer har gripits efter att landet införde ett slags undantagstillstånd förra året. Något som innebär att misstänkta kan gripas utan förklaring, skriver Reuters. Fångarna saknar rätten till juridiskt försvar och välkomnades med beskedet att 20% av dem inte kommer få en säng. Människorättsaktivister har larmat om att flera personer dött i polisens förvar sedan den nya lagen infördes och att oskyldiga spärrats in.